Eva Sundman här. Idag tänkte jag berätta lite om hur jag gör när jag får överbliven färg. Och så här gör även alla mina kursdeltagare. Kanske blir det lite färg kvar på tallriken när du känner att du inte orkar måla mer eller inte kan måla mer för dagen. Och då har jag satt upp en liten bit duk på väggen. Och på den sätter jag den färgen som är över. Istället för att slänga all färg i soporna. Och det här kommer ju så småningom bli en målning. Och här har du ju lite tillfälle att få leka lite också samtidigt. Det här tycker jag är en jättebra miljöidé. Och sen har jag en annan idé. Som egentligen inte är min, men jag använder mig av den varje dag. Det här är en behållare, hoppas det syns, och här i är det ett nät av metall. Och sen är det lösningsmedel i här. Och här skrapar jag min pensel mot det här nätet. Och ja, penseln blir faktiskt så gott som ren av den här behandlingen. Och färgen som var i penseln, vilket inte är så mycket, åker ner till botten. Och en sån här behållare kan jag ha i flera år. Men när den blir full och kommer över nätkanten så då lämnar jag in den på en miljöstation. Ja, det var dagens tips. Glöm inte att följa mig på YouTube. Ha det så gott. Hej då!